Linda Rosing letar efter kärleken. 50 killar har gett sig in i leken. På dejt med fröken Linda som jag hoppas jag ska få. Jag ska gå och lägga in mitt hemliga kort i kylen här. Så får vi se det senare. Jag tror att jag är rätt man för Linda Rosing på grund av min ålder. Hon vill ha en yngre kille till 100%. Vi får se om det här lockar Lindas hjärta. Då ses vi sen då, triumfkortet. Var hon där? Nej, faktiskt Linda. Inte. Nej, hon var inte där. Hon sitter i något annat rum, du vet, med en egen kamera och väljer. Hugo har rätt. Vad de andra killarna inte har listat ut är att Linda faktiskt sitter i ett angränsande rum och hör och ser allt de gör. Det första intrycket jag kollar hos killarna, det är den här gnistan i ögonen. Utstrålning, ja, att hans ögon ska säga ganska mycket om han själv. Och än så länge har det inte varit någon sån, men det kanske kommer, för det är ju bara början. Så att, ja, det ska bli spännande att se. Nu kommer nästa här. Förlåt. Ja, John. Ja. Vem är du? Berätta. John Miranda. Jag har varit i Sverige sedan 94. Pantera barn också där. Och What a Funky Brawl med Hennings barn och vad det inte är. Och jag kan tala om samma sak med min son. Grejerna som är gick bra och inte gick bra. Jag hör inte vad han säger. Skulle jag vara med henne och vara en liten del av det? Faktiskt, jag tror det ska inte vara ett problem för mig, för jag har tablet. Nej, han är inget för mig, för han, för det första så pratar han hela tiden och känns han omanlig på något vis. Han är för stor. Nu sjunger han också. Strangers in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in kan the night. Kan sluta sjunga? Since that night, we've been together, lovers at first sight. Jag tror vi kan ja, tror det. Tack så mycket, det var jättefint. Okej, okay. Tack så mycket. Ja. Jag ska komma efter det här, tror jag. Get your hands up, get on the floor, put your hands up, it's a party. Get them hands up, get on the floor, put your hands up, it's a party. Get your hands up, get on the floor, put your hands up, it's a party.